Vilka svenska YouTubers ska jag titta på för att lära mig svenska? Vi får ofta den här frågan av er. Därför har jag valt ut mina 10 favoriter. Dessa YouTubers är inga svensklärare som vi på Fun Swedish, utan vanliga YouTubers som pratar om olika teman på svenska. Till exempel om mat, mode, resor, nyheter, humor, politik, gaming, musik eller bara vanliga saker som händer i deras liv. Dessa kanaler är perfekta att lyssna på för dig som har en lite högre nivå än nybörjare och som bara vill höra svenska. Därför pratar jag bara svenska med er idag. Snart ska ni få se min lista. Nummer 1 är min favorit. Så stanna kvar och kolla till slutet av den här videon. Lovar ni det? Bra. Då kör vi. Låt oss börja med nummer 10. Lilla Aktuellt. Det här är egentligen ingen specifik YouTuber utan en YouTube-kanal och ett tv-program som heter Lilla Aktuellt. Lilla Aktuellt förklarar nyheter och saker som händer i samhället på ett lättare och roligare sätt. Mer anpassat för barn, därför heter det Lilla Aktuellt. Men det passar även mycket bra för personer som vill lära sig svenska. Om du tittar på Lilla Aktuellt så kommer du inte bara att lära dig svenska utan även vad som händer i Sverige just nu. Så att du lättare kan hänga med när dina svenska kollegor pratar om de senaste händelserna i Sverige på jobbfikat. Och på tal om det, om du har svårt att förstå när dina svenska kollegor pratar svenska, då kan vi på Fun Swedish hjälpa dig. För vi erbjuder svenska lektioner för företag. Swedish for companies. Så att du kan lära dig svenska på arbetstid. Allt du behöver göra är att klicka på länken och visa den till din chef eller till din HR. Men tillbaka till YouTube-kanalen Lilla Aktuellt och vad man kan titta på där. I det här avsnittet intervjuar de till exempel Albin och Oliver som föll genom isen när de spelade hockey på sjön. De berättar om vad som hände och hur de agerade. I ett annat avsnitt från Lilla Aktuellt så tipsar The Swedish Family, en annan YouTube-kanal, om hur man blir bra på YouTube. Det måste jag verkligen titta på. Och nu när vi har introducerat The Swedish Family så kan vi hoppa till nummer 9. The Swedish Family. De som blev intervjuade av Lilla Aktuellt. Kanalen handlar om en svensk familj och deras liv i Portugal. Familjen består av en mamma, en pappa och 3 barn. Den här kanalen är perfekt för dig som vill höra om vardagliga saker på svenska. Men som inte vill se snö, mörker och Sverige. Utan sol, god mat och livet i Portugal. Fast på svenska och från ett svenskt perspektiv. The Swedish Family är en jättestor kanal som många svenskar följer. Med fler än 531 000 följare. Nummer 8. Nästa YouTuber som jag gillar är Camilla Hamid. Om ni gillar att baka så kan jag verkligen rekommendera henne. Hon är en bakinfluencer och när jag ska baka någonting så tittar jag alltid på hennes kanal och följer hennes recept. Och att följa svenska recept är också ett väldigt bra sätt att lära sig svenska på. Och i ett av hennes populäraste klipp så lär hon oss hur man bakar goda och saftiga kanelbullar. Men jag varnar er. Du kommer garanterat att vilja ha kanelbullar efter att du tittat på den här videon. Om du vill lära dig mer om matsvenska och köksredskap så kan jag verkligen rekommendera dig vår online videokurs som heter Falukorv. Där pratar vi om mat och går igenom alla svenska köksredskap som man kan behöva när man bakar till exempel kanelbullar. Här är länken om du vill veta mer. Nummer 7. Nästa YouTube-kanal som också är en podd är Framgångspodden. Den drivs av Alexander Perleros som är en svensk entreprenör, influencer och föreläsare. Framgångspodden är en av Nordens största intervjupoddar. Framgångsrika personer såsom entreprenörer, idrottsprofiler och artister. Ni får höra deras spännande resor om hur allt började tills idag och hur de blev framgångsrika.
I ett avsnitt intervjuar Alexander Omar Rudberg från Young Royals som jag vet att många av våra följare gillar. Så jag kan verkligen rekommendera det här klippet för er. Och på tal om att bli framgångsrik, om du vill bli flytande i svenska så anmäl dig till någon av våra svenskkurser. Vi har kurser för privatpersoner och företag. Kolla in vår webbsida för mer info. Vi fortsätter. Nummer 6. Vår nästa YouTuber har också varit med i Framgångspodden. Jag pratar om Anis Don Denima. Jag har inte följt honom så länge, men det lilla jag sett är roligt. Anis Don Denima är en DJ och musikproducent från grunden. Men nu jobbar han på radio och har en YouTube-kanal som heter Anis Don Denima. Där han bland annat lägger upp videobloggar, musikvideos och reaction-videos. Han intervjuar även andra svenska YouTubers såsom Joakim Lundell från familjen Lundell, en annan väldigt populär svensk YouTube-kanal. Så om ni vill lära er mer svenska och hitta ännu fler svenska YouTubers så rekommenderar jag er att följa Anis Don Denima. Nummer 5. Bianca Ingrosso. Bianca kommer från den kända Ingrosso-Wahlgren-familjen. Sveriges kändaste familj i svensk showbusiness. De är lite som Sveriges Kardashians eftersom de också har en reality show. Bianca sägs vara den rikaste i familjen. Förutom att vara en YouTuber så är hon även programledare och entreprenör. Hon äger bland annat ett stort sminkföretag. På hennes YouTube-kanal får man följa hennes vardag med kompisar, familjen, hemma och på jobbet. Hon pratar mycket om smink och mode, men ibland även om mer känsliga teman såsom psykisk ohälsa och ångest. Jag rekommenderar hennes kanal om ni vill höra mer stockholmska, talspråk och lära er mer om den kända Ingrosso-Wahlgren-familjen. Nummer 4. Freudian Slip. Jag är väldigt svag för humor och parodier. Därför har jag valt den här kanalen. En kanal som är fylld med roliga sketcher och kortfilmer på svenska. Några av mina favoritklipp är Göteborgskursen och Stockholmskursen. Som är en parodi på hur typiska göteborgare och stockholmare är. Den här kanalen är kanske mer för dig som har en jättehög nivå på svenska och som redan kan ganska mycket om Sverige. Eftersom man måste kunna ganska många svenska referenser för att kunna förstå den här typen av humor. Till exempel att många associerar namnet Glenn med en typisk göteborgare. För att det fanns många fotbollsspelare som hette Glenn och alla kom från Göteborg. Men om du inte kan så mycket om det här men ändå vill lära dig så rekommenderar jag dig att titta på den här kanalen tillsammans med en svensk. Som kanske kan förklara för dig de här typiska referenserna. Då blir det genast mycket roligare och lättare att förstå. Nummer 3. Tänk till! Den här YouTube-kanalen är min nummer 3 för den funkar ganska bra för alla som vill lära sig svenska. Det är ganska korta klipp där man intervjuar svenska ungdomar om olika intressanta och ibland kontroversiella teman. Här får du träna på att höra mycket talspråk och slang som är mycket vanligt i Sverige. De säger till exempel ordet käkar, vilket är ett mycket vanligt slangord för uttrycket att äta. Till exempel, ska vi käka något? Därför kan jag verkligen rekommendera er den här kanalen. Och namnet Tänk till betyder att man ska tänka ordentligt, noga. Jag tycker att Tänk till påminner lite om YouTube-kanalen Cut om ni har sett det förut. I ett Tänk till-avsnitt så intervjuar de olika svenska ungdomar om hur mycket pengar de har på kontot och vad de spenderar pengarna på. Väldigt intressant om du vill veta mer om hur livet kan vara i Sverige samtidigt som du tränar på siffrorna. Till exempel, en person säger jag har 0 kronor på kontot. Så, låt oss nu gå vidare till nummer 2 och nummer 1. Det var väldigt svårt för mig att välja mellan 1:an och 2:an som min absoluta favorit. Jag gillar båda, men på olika sätt. Min nummer 2 är YouTube-drottningen Therese Lindgren.
Hon är en av Sveriges största YouTubers med flest prenumeranter. Hon har dessutom många videos då hon har hållit på sedan 2013. Varför är hon så populär i Sverige? Jag tror att det är för att hon får dig att känna dig som att du snackar med din bästa kompis. Hon är rolig, sårbar, charmig, intelligent och bara trevlig. Precis som en kompis ska vara. Och hon delar ofta med sig till sina följare vad som händer i hennes liv. Allt från jobbiga saker som panikattacker till mer roliga saker som hur det är att äta rosa mat en hel dag. Therese brinner även för djurens rätt och mänskliga rättigheter och pratar mycket om det i hennes videos när hon testar olika produkter. Okej, nu är det dags för mig att presentera för er min nummer 1. Min favorit-youtuber är Mauri. Om Therese Lindgren är som din bästa kompis så är Mauri som din busiga lillebror. Och blodet är ju ändå tjockare än vattnet. Dessutom så skulle Mauri kunna vara min lillebror eftersom han också är rödhårig. Tänk dig han, jag och Ed Sheeran tillsammans i en video. By the way, Mauri, jag är öppen för samarbeten. Mauri är min nummer 1 för jag skulle aldrig missa något av hans avsnitt. För han får mig att skratta i varje video. Våra elever gillar honom också väldigt mycket och de säger att de lär sig jättemycket svenska tack vare hans klipp. Därför kan jag verkligen rekommendera honom om ni vill lära er mer svenska. Mauri är dessutom mycket omtyckt i hela Sverige. Jag tror att han skulle kunna bli vår statsminister någon dag. Han reser ofta runt i hela Sverige när han gör sina klipp och gör olika goda gärningar. Mauri är nog lite som Sveriges Mr. Beast. År 2022 blev han utsedd till den mest sedda svenska YouTubern i Sverige. Bland annat tack vare det här klippet. Sveriges starkaste man och en 6-åring byter kost under en dag. Mauris YouTube-kanal Uppdrag Mat handlar om mat och humor. Men han har även en till nyare kanal som heter Topp 1 i Sverige. Där intervjuar han personer som har gjort något unikt som gör dem till topp 1 i Sverige. Till exempel Sveriges bästa mordutredare. Det här var min lista på svenska YouTubers som pratar svenska. Har ni några fler tips? Skriv gärna i kommentarsfältet nedan. Men innan ni går, jag vill även nämna några bonus-YouTubers. De pratar inte jättemycket svenska på sina kanaler, men de är svenskar och de är jättekända. Kan ni gissa vilka? Den ena är Seth Everman, mer känd som The Bald Guy, som gjorde covern I'm the Bald Guy av en av Billie Eilish låtar. Och ett tag hade han YouTubes mest gillade kommentar. Nästa YouTuber. Han är svensk, han är känd, han är PewDiePie. Sveriges kändaste YouTuber och kanske även världens. Om ni vill titta på något av hans klipp och ändå lära er svenska, då kan jag rekommendera er denna. Lär dig svenska fula ord. Min sista svenska YouTuber är för er som gillar hårdrock, videospel och nostalgi. Nämligen kanalen Nostalgica. Den drivs av Kristoffer, en av Fun Swedish redigerare. Han som gör alla roliga videos som ni ser här. Som den här till exempel. Next verb, number 5. Att säga, to say. Very important to not pronounce this verb as saga or säga. Förutom att han är grym som redigerare så kan han även lära er svenska. I hans kanal Nostalgica så översätter han några låtar från engelska till svenska. Kolla in dem här. Så vilka andra svenska YouTubers eller YouTube-kanaler skulle du vilja rekommendera till vår Fun Swedish community? Skriv dem här nedan och glöm inte att likea och följa oss innan det går. Hej då!